Jag får tacka för inbjudan att komma hit. Det är alltid spännande att komma till Norge. Det är lite annorledes än Sverige. Det är faktiskt väldigt stor skillnad på Sverige och Norge kan jag säga. Jag vet inte vad det är, men skillnad är det. Det är lite mer sådär, lite stelt och sofistikerat och sådär i Sverige. Det är så skönt att komma hit, det är lite mera, ja, avslappnat om man säger så. Ja, ta det hur ni vill, men det är jättebra att vara här, det känns verkligen gott. Jag skulle gärna resa mer i Norge faktiskt. Jag ska dela någonting här idag som... egentligen är det någonting som drabbade mig själv. För att när jag predikar nu så är det också en predikan till mig själv och det är någonting som jag upplevde att Gud talade till mig personligen om. Och jag vill dela det med er, därför att det jag ska dela, det är absolut ingenting nytt. Alltså nu kommer jag inte med några spännande berättelser om tidstecken och saker och ting som liksom kan kittla vårt spänningsintresse och sånt, utan det här är någonting grundläggande och någonting som ni säkerligen har hört många gånger. Men jag ber att den helige ande ska bara få göra det levande och att det ska få gå djupare i våra hjärtan. För jag kände att det här är så viktigt, det här är liksom det viktigaste av allt egentligen i vårt kristna liv. Och speciellt vi, jag tror många här har varit med i Herrens verk i många år och sådär. Det kan rätt bli att man är liksom, man går på i sina hjulspår, men så vill Herren komma med förnyelse. Och som Jesus säger i sändebrevet till Efesus i det andra kapitlet i Uppenbarelseboken, att gör åter sådana gärningar som du gjorde under din första tid. Under din första tid. Och jag liksom bara, när det här budskapet har kommit till mig så har jag bara känt det att Jesus, jag vill verkligen omvända mig, jag vill ödmjuka mig, jag vill söka ditt ansikte, jag vill bli förnyad i den helige ande. För att samtidigt är det så, det är ingenting vi kan ta oss och vi kan bestämma oss för att jag vill överlämna, men sen måste den helige ande få verka i våra liv på ett sådant sätt så att den här kärlekslågan får liksom flamma upp igen. Va? Det som har hållit på att liksom slockna, det får få nytt liv. Vi får lägga på några vedträn och så började elden att komma upp igen. Och det här är inte nu, det är ju Valentindagen idag och jag vet inte om ni firar det här i Norge, Alla hjärtans dag. Så det är inte därför jag ska tala om det här nu, bara så att undanröjer alla missuppfattningar. För övrigt så är det där en sån här katolsk sed som kristnade en hednisk festival en gång i tiden på 300-talet. Men det är en annan historia. Jag, för övrigt i den här boken så har jag skrivit en hel del om vad som har skett genom historien och hur, så att säga, vi kan se två parallella linjer genom hela historien från den första församlingen i stort sett och ända fram till idag. Det är å ena sidan den fria församlingen och så har vi den institutionskyrkan som hela tiden har krigat mot de fria församlingarna och vad som har skett där. Så att den har fått en hel del uppmärksamhet i Sverige. Jag var för 14 dagar sedan så var jag i en församling. Det finns många olika samfund i Sverige som det säkert gör i Norge också. Och jag var i ett samfund där jag nog, jo, jag har nog kanske varit där någon gång tidigare och predikade. Men när jag satt vid första bänken på mötet i 10 minuter i, så kommer en kvinna och sätter sig bredvid mig och så säger: "Ja, jag är en av ledarna i Pingstkyrkan här i stan", sa hon. Och det är så att vi brukar ha sådana studiecirklar.
Och nu har vi bestämt att vi ska ha en studiecirkel och så ska vi gå igenom din bok, sa hon. Och det var lite intressant för mig då. Alltså ni kanske inte känner till historien då, men det var ju så att bakåt i tiden så var ju mitt efternamn ett, ja, nästan ska man säga, hatobjekt inom pingströrelsen i Sverige. Och nu skulle man alltså ha studiecirklar med min bok. Så det var lite så här, ja. Men vi ska börja med att läsa Bibeln, och då ska vi börja i första Korinthierbrevet 16, 21 och 22. Och flera av er som här kanske har bakgrund i Maranata-väckelsen och så vet säkert vad som står där. Är det någon som vet? Nej, ingen vet. Okej, då läser vi, och jag citerar ur min bästefars bibel här, som jag brukar göra när jag är här. 1930 översättelse. Och jag säger som kvinna, så dög den för Paulus och dug den för mig också. Ja. Och då står det så här i den 16:e vers, i 16 kapitel 21 versen. Hilsen med min Paulus hand. Om någon icke älskar Herren, han var förbannet, Maranata. Och det här tar tag i mig när jag läser det här. Man kan ju läsa det bara så här. Men vad som verkligen står här, det är väldigt allvarligt. Detta som exempelvis står förbannet, förbannad. Vi kan läsa i Bibeln om hur Gud talar om välsignelsen och förbannelsen. Hur oerhört välsignad välsignelsen är. Men hur oerhört fruktansvärd förbannelsen är. Och om någon icke älskar Herren, han värde förbannat. Och så Maranata, vilket betyder Herren kommer, du vår Herre kom. Alltså allt sätts i ett perspektiv. Det handlar om att Jesus står för dörren, att Jesus kommer igen. Och att Jesus kommer, det innebär både domen och befrielsen. Det innebär att några, så att säga, kommer att få följa honom. Det finns en skara som kallas för brudskaran, som ska få vara med honom när han kommer. Men så står det också om en annan skara. Och om någon icke älskar Herren. Och det där kom det, Jesus. Jag har ju sjungit de här sångerna om att du ska komma. Och jag har ju predikat om det. Det finns väl ingenting jag har predikat så mycket om som att Jesus ska komma igen. Och jag är ju uppvuxen i det. Väckelsen kom när jag var 10 år, Maranata-väckelsen. Och jag har hört budskap efter budskap efter budskap om detta som handlar om Jesus ska komma igen. Och att vi ska vara redo att möta honom. Men så bara grep det tag i mig. Jesus! Jag vill att det här ska bli riktigt levande. Precis som det var som när jag var 10 år. Och jag bara väntade så intensivt på, när jag hade hört alla de här predikningarna, att Jesus skulle komma igen. Och att det ska få bli levande för mig. Det är en verklighet. Det är inte bara någonting som ingår i min teologi. Det är inte bara någonting som vi har som en slags betoning. Eller någonting som vi markerar kanske med på något sätt. Utan det är någonting som handlar om ett kärleksförhållande. Det handlar om bruden och brudgummen. Och hela Bibeln är faktiskt som en kärlekshistoria från början till slut. Det börjar med Adam och Eva. Det slutar med lammets bröllop. Och följer vi liksom rakt igenom Bibeln, så ser vi att det finns ett budskap, en linje som handlar just om det här. Hur bruden och brudgummen, att Adam, när Gud säger att det inte är gott för Adam att vara alena,
då har Gud en ytterligare tanke. Visst tänker han på äktenskapet, men han tänker också på Jesus Kristus. Det är inte gott för sonen att vara alena, utan det handlar om att det ska tas ut en brud för sonen. Och det budskapet får vi redan i det andra kapitlet i första Mosebok, att det handlar om det. Och Paulus, han utvecklar ju detta i Efesierbrevets 5:e kapitel, där han säger så tydligt när han citerar från det här sammanhanget att det är inte gott för mannen att vara alena. Så säger han, den hemlighet som ligger här i är stor. Jag säger detta med tanke på Kristus och församlingen. Och så ser vi det. Vi går bara fram några kapitel längre fram i Bibeln. Och så kommer vi till det 24:e kapitlet i första Mosebok. Och där kommer den här alldeles otroliga berättelsen. Som ju nästan är en slags detaljbeskrivning utav det här. Där har vi Abraham, fadern. Där har vi Isak, sonen, och det här har vi Eliezer, bilden på den helige ande. Där har vi hela treenigheten i de första två verserna. Och sen så fortsätter det att Gud, eller Abraham, fadern, sänder iväg Eliezer till det där landet långt borta för att söka efter en brud till sonen. Och vi ser den här underbara bilden, vad som sker där och de här olika detaljerna. Där vid brunnen så träffar Eliezer Rebecka. Och Rebecka, hon får utav de här guldsmyckena som Eliezer har med sig. Och så börjar han att berätta om hur Abraham har överlämnat, jag måste få läsa innan till i det 24:e kapitlet kan vi läsa, så står det så här i den 33:e versen, första Mosebok 24:33, så står det att Eliezer då blir inbjuden i Rebekkas hem. Och de satte fram mat för honom. Men han sa, jag vill icke äta för jag har borit fram mitt ärend. Och Laban sa, tal. Då sa han, jag är Abrahams tjäner. Och Herren har storlig välsignat min herre så han har blivit rik. Och han har gett ham småfe och storfe och sölv och gull och träler och trälkvinnor och kameler och asener. Och Sara, min herres hustru, födde min herrens son på sina gamla dagar. Och ham har han gett allt det han äger. Och min herre lot mig svärga och sa, du ska icke la min son ta sig en hustru av döttrarna av kananiter folke i viss land jag bor. Men du ska gå till min fars hus och till min släkt och hämta en brud till min son. Och när han har framfört den här underbara, det här underbara uppdraget, så Rebecka, hon sitter där och lyssnar, hon hör och förstår att det är om henne det handlar. Och när så småningom frågan kommer till henne, vill du följa med denne man till Isak? Ja, säger hon. Ja, jag vill följa med. Därför att hon har liksom hört Eliezer berätta så underbart om denne Isak. Hur fadern har gett honom allt. Och allt som han har blivit välsignad med. Och hon förstår att det är någonting alldeles underbart att få möta denna Isak. Så sätter den här resan igång. Och de kommer så småningom fram till, på kvällen står det, om aftonen. Så står det att Isak står
och står ute och ser, och så får han se hur kamelerna kommer. Men kan du tänka dig den där resan där de reser tillsammans? Där sitter Eliezer på en kamel och Rebecka på en annan kamel, och de har säkert ett följe med sig också. Och Eliezer berättar hela vägen, och Rebecka frågar om Isak, och han berättar, och det är precis vad den heliga ande gör med oss. När vi så att säga är på den här vandringen, när vi snart ska möta Jesus igen, så vet vi har fått den helige ande för att bilden av Jesus bara ska bli tydligare och tydligare ju närmare vi kommer målet, ju närmare vi kommer vår Isak, så ska bilden bara liksom, den heliga ande ska levande göra bilden av vem han är. Och i Johannes 16 och 13 så står det: när han, sannhetens ond, kommer, ska han vägleda eder till hela sannheten, för han ska icke tala av sig själv, men det han hör ska han tala, och de tillkommande ting ska han förkynna eder. Han ska härliggöra mig, för han ska ta av mitt och förkynna för eder. Halleluja, halleluja. Därför behöver vi den heliga ande. Och jag bara ber att Jesus, fyll mig med den heliga ande, så att bilden av dig bara blir tydlig. Det är så mycket annat i världen som vill skymma. Det är så mycket som så att säga vill dra bort uppmärksamheten ifrån dig. Som vill få oss på olika stickspår. Och på något sätt, alltså, så blir vårt hjärta dras åt något annat håll. Och det här har varit det problem som Gud har haft med sitt folk i alla tider. När vi läser Gamla testamentet så ser vi att det var en ständig kamp om brudens hjärta. En ständig kamp om brudens hjärta. Och vi ser genom generationerna hur Gud talar genom sina profeter, och hur han på olika sätt så att säga klagar över sitt folk, och ibland så ser vi hur folket avviker och börjar att vända sig till de omkringliggande folken och tar in deras gudar och deras altare, och så småningom så försvinner Israels Gud liksom bort. Bilden av honom blir otydlig, och så kommer allt det här andra och fyller den platsen som han skulle ha. Och vi vet, profeterna trädde fram, den ena profeten efter den andra. Vi vet Jesaja, hur han inleder de första kapitlen. Vi vet hur Elia på Karmel, så ställer han folket inför valet att välja: är det Israels Gud, så tjäna honom. Men är det Baal, så tjäna honom. Det går inte med ett både och. Det var inte det att man hade gått från Gud till Baal, utan man blandade. Man blandade. Men Gud var angelägen, och Gud talade genom sina profeter. Därför att Gud, han är sån. Och det visar han redan i de första verserna i första Mosebok. Att han skiljer ljuset från mörkret. Och vi ser Paulus, han säger att vilken gemenskap har ljus med mörker? Vilken gemenskap har Kristus med Beliar? Hur kan rättfärdighet och orättfärdighet förenas? Gud, han drar upp gränsen, och han vill skilja sitt folk ut ifrån allt det som på olika sätt kan förorena. Och då kan vi tänka så här: ja, men Baal liksom, sådana där problem finns ju inte idag som fanns på den tiden. Sådana där avgudar som de bad till då, det var då det. Nu har ju allting blivit så mycket bättre, nu finns det ju inga avgudar, och nu har djävulen blivit mycket snällare. Så att nu behöver vi ju inte kämpa som de gjorde. Ibland kan man fundera om vi tänker så. Men faktum är att den här kampen, den finns ju för dig och mig idag.
så länge vi är på den här jorden så är det en kamp om brudens hjärta. Det är en kamp om våra hjärtan. Och det är en kamp om det är saker och ting som vill komma och som vill ta över. Och vår fiende, han är väldigt listig och han använder ofta liksom alldeles hemska metoder ibland, både genom att komma smygvägar och förföra oss på olika sätt. Så att det enda som så att säga kan bevara oss, det är just detta: låt er uppfyllas av den helige ande. Och låt Kristi ord rikligen bo ibland er. Det är detta som gör att vi kan bevaras och vara beskyddade. För att det handlar om en andlig kamp, och Paulus han säger att den kamp vi har att utkämpa är inte mot kött och blod, utan det är mot furstar och väldigheter som råder här i mörkret. Och när Elia sa att ni får välja Israels Gud eller Baal, vad säger Jesus då? Vad säger han? Han säger att ingen kan tjäna två herrar, säger han. Ingen kan tjäna två herrar. För han vill enten hata den ene eller älska den andra. Eller håller sig till den ene och föraktar den andra. I kan icke tjäna Gud och mammon. Baal kanske inte är ett så stort problem för oss idag. Det kan ändå inte så många balstyrkare i Norge. Det finns säkert några. Det finns alla möjliga konstigheter. Så att skulle inte förvåna om några håller på med det också. Men det är inte det som så att säga är i huvudsak gudarna i den kultur som vi lever. Men det finns gudar i den här kulturen. Och det finns en gud som heter Mammon, som Jesus talar om. Och han säger, ni kan inte tjäna både Gud och mammon. Vad innebär det här då? Ja, det innebär att vi får vara en pröva våra hjärtan. Hur är det? Vad har jag för förhållande till denna tidsåldersgud? Vad har jag för förhållande till det som han på olika sätt representerar? Johannes säger så här i sitt första brev i andra kapitlet, 15 versen: älsk icke världen, heller icke det ting som är i världen. Om någon älskar världen, då är kärligheten till fadern icke i ham. Det är väldigt allvarliga ord. Då är kärligheten till fadern icke i ham. För allt det som är i världen, ködets lyst, ögonens lyst, storaktighet i levnet, är icke av fadern men av världen. Och världen förgår och dens lyst, men den som gör Guds vilje blir till evig tid. Och jag bara känner liksom, när man läser de här orden så går det liksom rakt in i hjärtat. Jesus, hjälp mig, låt mig vara fri. Låt ingenting få binda mig. Låt ingenting av det som den här världen representerar, hur spännande, hur intressant, hur lockande det än är, Jesus, hjälp mig att stå fri. Därför att jag vill bevaras ren, jag vill bevaras fri, jag vill vara med i den här brudeskaran. Jag vill inte vara någon av dem där som så att säga avföll och så att säga gled tillbaka. Jesus, jag vill vara med när du kommer. Jag vill vara redo. Jag vill inte att den här världens ande ska komma in i mig. Och därför så är det så viktigt. Den här kampen måste vi kämpa på som alla andra generationer har fått göra i de olika kulturer som man har levt och utifrån de olika avgudar som har funnits. Vi har en kultur där det finns massor med avgudar, och vi måste vara så att säga
medvetna. Den heliga ande vill medvetande göra oss så att vi förstår att det finns en framkomlig väg. Halleluja. Det finns en framkomlig väg, och det är att sätta Jesus i centrum hela tiden. Att ständigt ära honom. Att ständigt lovsjunga honom. Att ständigt låta den heliga ande bara göra liksom oss levande. Och det är precis som den här materialismen har kommit så starkt i Sverige, märker vi det. Men jag måste säga, jag kan märka det ännu mer när jag kommer till Norge. Faktiskt, alltså när jag kommer till städerna här och ser det, precis som den här utvecklingen har gått så mycket snabbare här i Norge. Från att det var för flera år sedan så kunde det vara... Det kunde vara sämre ställt i Norge än i Sverige. Nu är det tvärtom. Men jag märker också att den här, vad ska vi säga, materialistiska anden liksom präglar. Man kommer in i städerna och man ser allting är så nytt och fint och alla har allting liksom, och man har mycket pengar, man har allt. Men det är som att det också, med det här så har det kommit en slags kyla. Det är kallt, materialismen är kall. Och jag måste säga att jag kan ju låta lite nostalgisk nu då, men jag måste säga att jag tycker att det är Norge som jag mötte när jag var liten pojke. Fick åka hit på sommarlovet till farmor och farfar, och det kunde vara fattigt, det kunde vara, men det var ändå, jag tyckte att det var lite annan atmosfär. Jag minns vi var hälsade på några vänner inne på Pilestredet i Oslo. Och det var ju sån, det var ju liksom en helt annan typ av standard än det var i Sverige. Det var ju sån här torrklosett där mitt inne i stan och sånt där. Det var vi ju inte alls van vid. Men tänk vad jag vet inte. Jag tycker det kändes väldigt gott ändå i gemenskapen och så. Jag menar, allt är inte botten, det är inte det jag säger nu. Men vad jag säger är det att vi människorna i världen, de jagar efter att få mer och mer. Det ska vara mera pengar och större hus och större bil och allting. Liksom, det är en jakt i världen. Och det är en ande som driver på. Vi måste jobba mer och vi måste så att säga tjäna mer för att vi måste ha mer. Det är den, kan vi säga, kultur som vi lever i, och det är den himmel som det folket som då lever det livet strävar efter. Men jag sjunger om en annan himmel. Himlen är målet för det som jag tror, och där är min frälsare och vän. I svenska översättningen så vet jag inte varför, men där sjunger vi med brudgum och vän. Och så att jag bara känner att Jesus, hjälp oss att bli ett folk som kan stå i den här tiden för dig. Och verkligen vara med och vara brinnande, att den här oljan får flöda över i både lampa och kärl. Men jag ska nämna också om några andra saker här som kom till mig i det här sammanhanget. När vi ser den här tråden som jag nämner om här, som börjar i första Mosebok, och vi citerade ifrån Isak, Rebecka, vi kan gå vidare till Höga visan, och vi kan se alla de här olika ställena där det här på ett speciellt sätt liksom skymtar fram. Och i Efesierbrevet, i det tredje kapitlet och i den 16:e versen, så står det någonting. Efesierbrevet. Halleluja. 3:16. Min bäste far, han strök aldrig under i sin bibel. Och jag har försökt att inte göra det heller, som inte han gjorde det i sin bibel. Den här andra trycker jag under i.
Men han sa, men ska inte stryka under det i Bibeln. Allt är lika bra. Så. Ja. I alla fall så är det Paulus där som ber. Och han säger att han böjer, i 14 versen så säger han att därför böjer jag mina knän inför fadern. Som är den rätte far för allt som kallas barn i himlen och på jorden. Att han efter sin härlighetsrikedom må ge er och styrkes med kraft vid hans ond i eders invortes människa. Att Kristus må bo vid troen i eders hjärter. Så ni rotfästet och grundfästet i kärlighet må vara i stand till att fatta med alla de helige vad bredde och längde och dybde och höjde där är. Och känner Kristi kärlighet som övergår all kunskap för att ni kan fyllas till Guds, till all Guds fyllde. Men han som kan göra mer än allt, långt utöver det som vi beder eller förstår, eller den, efter den kraft som ter sig verksam i oss. Han bär äran i menigheten och i Kristus Jesus genom alla släkter i alla evigheter. Amen. Förstod ni min norska? Men det står ju här faktiskt om att det finns någonting. Och jag känner när jag läser det här, Jesus, jag vill ha det här. Det står att vi ska vara bredde och längde och dybde och höjde här. Halleluja. Så jag vill inte bara ha lite grann utav den här kärleken, utan jag vill ha hela bredden och hela längden och hela höjden och hela djupet. Känner du det också? Jag vill att Kristi kärlek ska få fylla mig på det sättet, så att vi får tag i fullheten i Kristus. Och det enda sättet att få det är att vi söker det, att vi ber om det, att vi låter oss fyllas av det. För det handlar om att på ett medvetet sätt ställa sig till förfogande. Att inte vara så rastlös och jaga efter allting annat. Utan min längtan, det är inte att få mera pengar och kunna ha mer och mer av det. Utan jag vill ha mer utav det här. Jag vill ha höjden, längden, bredden. Jag vill ha mer av Jesus. Mer av fullheten i honom. Och faktum är det som Jesus säger, att man kan inte ha både Gud och mammon. Utan man får bestämma sig. Sen är vi i den här världen och vi måste bruka medel och allt samma. Men det är en helt annan ting. Men vår inriktning är inte mera pengar. Vår inriktning är inte att vi ska ha mer. Vår inriktning är att vi ska fyllas av Jesus Kristus mer och mer och mer och mer och mer. Och är det så att vi ska ha mer pengar, så är det att vi ska kunna tjäna Jesus ännu bättre. För att det är bara dumt att hålla på och samla. Du får samla era skatter där mått de har, inte förstör. Vi samlar dem genom att tjäna Jesus här i tiden. Men så står det så här. Paulus, han säger någonting i slutet av första Korinthierbrevet 12. Alldeles innan han liksom ska komma in i det här härliga kapitlet, till 13 kapitlet i första Korinthierbrevet. Det vet ni vad det handlar om, eller hur? Eller hur? Ja. Det handlar om kärleken. Och att utan kärleken så är det inte någonting. Och faktum är att det där behöver man påminna sig. Jag behöver påminna sig om det där. För det är så lätt att komma in i verksamhet. Och man tjänar Gud. Men Gud är inte bara vår arbetsgivare. Jesus är inte bara den som liksom vill använda oss. Utan han är brudgummen. Det handlar om ett kärleksförhållande. Och därför så behöver vi fylla på med den här kärleken. Men vad står det då? Jo,
Jag tycker att det var i den norska, jag tittade i norska bibeln, jag tyckte, jaha, det var lite tamt. Jag ska visa er en bedre väg, stod det. Är det så det står? Men i svenska bibeln så står det, jag ska visa er en väg som vida överträffar alla andra. Eller den gamla översättningen som då motsvarar 1930 då, 1917 har ju vi i Sverige, så den är ju ännu äldre. Men då står det så här, jag ska visa er en övermåttan härlig väg. Det är lite bättre än en bedre väg, tycker jag. Och faktum är att här, den norska översättningen kan vara mycket bättre på andra ställen, men just i det här fallet så är den svenska översättningen närmare originalet. För det handlar just om det här, en övermåttan härlig väg. Men det är inte bara frälsningen som Paulus här talar om då, utan han skriver ju till dem som redan är frälsta. Jag ska visa er en övermåttan härlig väg. Jag ska visa er en väg som vida överträffar alla andra. Och de är redan frälsta. Ja, vad är det nu, Paulus då? Ska det vara ännu mer? Ja! Och så kommer då detta fantastiska 13:e kapitel där det ju då handlar om kärleken och detta som har med detta kärleksliv att göra. En övermåttan härlig väg. För några år sedan så var vi ute och åkte familjen. Det var när barnen fortfarande var med mamma och pappa. Nu är de ju utflugna allihop och har egna barn och ja, vi har 14 barnbarn och 7 barn då, 14 barnbarn. Men vi hade en bil där vi fick plats när de inte hade egna barn då. Och i alla fall så var vi nere vid Rivieran i Frankrike och vi skulle åka över till Italien. Och det är sådana här stora, breda, fina motorvägar där. Men så tänkte vi så här. Men jag undrar om det inte är trevligt att kunna åka där alldeles längs med havet. För jag menar, det var ju väldigt effektivt att ta sig från punkt A till punkt B på de här motvägarna och bara susa fram där och snabbt komma fram. Men vi tänkte, nej, nu vill vi se det vackra. Vi vill ju inte bara komma snabbt fram, utan vi vill se den underbara naturen. Då tittade vi på en sån här turistkarta och då fanns det en väg där som gick längs med kusten och då var det en sån här grön liksom linje där det brukar betyda att det är en vacker väg då. Ja, vet du, där åker vi. Så körde vi in där och helt plötsligt så fick vi se, det var ju liksom de här höga bergen och vi kunde se utsikten över Medelhavet och det var försommar och allting liksom stod i blom och det var så vackert. Det var så vackert och vi stannade på några ställen och barnen gick ut och de plockade blommor och solen sken och det var bara helt underbart. Och så tänkte vi, stackars de där som åker på den där motorvägen som inte får se allt det här. Visst, det är effektivt, det är snabbt, det är liksom rationellt, va? Och så tänkte jag på det här, som ja, kanske ändå, kanske vi är för rationella många gånger. Det ska vara så snabbt och det ska vara så effektivt på något sätt. Men tänk att bara kunna stanna till på det här sättet och komma in på en övermåttan härlig väg. Och se allt det där som man missar annars. De såg ju ingenting av det där, de som stressade fram. Och så är det om vi ska stressa genom livet och bara åka de här motorvägarna. Gud vill att vi ska stanna upp. Vi måste ge kärleken tid. Vi måste ta tid tillsammans med Jesus. För att då kan vi få uppleva just detta, allt detta övermåttan underbara som han har att ge. Vi kan inte bara susa förbi. Du tar en liten 3 minuters bön på morgonen. Och Jesus, nu vet du, idag bevarar du mig i Jesu namn. Amen. Och så susar jag iväg till jobbet för att jobba hela dagen för att få våra pengar. Och så kommer vi hem på kvällen, dötrötta, slänger oss i soffan, sätter på tvn.
Och sen så somnar vi framför tvn och sen så släpper vi oss in till sängen. Och så upp nästa morgon, jag har en 3 minuters bön och så är iväg. Alltså, det håller inte. Jag menar inte att ni gör så, naturligtvis inte. Men det finns de som gör det, faktiskt. Men tänk att få ta tid. Du kan svänga av den där motorvägen och komma in på en övermåttan härlig väg. Där Jesus han väntar på det. Han har så mycket underbart som han vill visa dig. Men vi hinner inte. Nej, jag har inte tid. Jag måste tjäna mera pengar för jag ska köpa en större tv nu. Jag måste ha mera pengar för till sommaren ska vi köpa en båt. Och vi har liksom, ja, vi måste jobba nu. Ja, säger Jesus. Jag bara nämner det här som en liten påminnelse. Att Jesus, han knackar på dörren. Om någon vill öppna så vill jag komma in. Och jag vill hålla måltid med honom. Jag vill sitta ner, jag vill tala, jag vill ha gemenskap, säger han. Och han kallar på oss. Och jag tror så här att han på ett speciellt sätt kallar oss nu i den här tiden. Vi vet att det är mycket som sker i världen. Vi ser att det är väldigt oroligt på många olika sätt. Och det är väldigt ovisst vad ska ske. Vad ska ske med alla krigen, sjukdomar? Vad ska ske liksom med klimat och allt annat? Ja, Bibeln talar om det också. Att det är någonting som går mot slutet. Men vi som Guds folk, vi måste vakna upp och när ni ser allt som sker, då ska vi resa upp våra huvuden. Då ska vi liksom vänta Jesus. Då ska vi resa upp våra huvuden ifrån världen och vad världen representerar. Då ska bilden av Jesus bara få bli tydligare och klarare. Och kärleken till honom ska bara få växa i våra hjärtan. Vi vet Jesus, nu är du snart här. Jesus, vi vill ta emot dig när du kommer. Och ja, det är så vi kommer att känna igen Jesus när han kommer. Genom att ha den här kärleken i våra hjärtan. Halleluja. Och han kommer att känna igen oss. Han vet. Han kommer för att hämta de som tillhör honom. Inga andra, de som tillhör honom. Och jag bara känner, tänk om vi i det här mötet idag bara skulle bara få Jesus, bara få överlämna oss på nytt och bli så där nyfrälsta. Och få den här, som det står om, den här första kärleken. Gör åter sådana gärningar som du gjorde under din första tid. Och Jesus, och jag tänker tillbaka. Jag tänker tillbaka hur liksom brinnande, strax efter när man hade blivit döpt i den heliga ande. Och hur man liksom, det var vissa bibelord som kom så där starkt. Och den som skäms för mig och mina ord, för honom kommer jag att skämmas inför min fader i himlen. Och jag tänkte, Jesus, jag vill inte skämmas för ditt ord. Jag vill inte, så att jag jag funderade på olika, jag skrev små lappar och gjorde traktater och jag hade en sån lådbil som jag byggde och var ute och åkte med min kompis och jag skrev på sidan Jesus frälsar och Jesus helar och jag skrev runt omkring på bilen och jag kände, jag måste vittna. Så vi bodde i ett bostadsområde och jag gick, ibland så gick jag bara och drog den där bilen efter mig runt i hela bostadsområdet där. För att, liksom, och folk tittade ut genom fönstren där och undrade vad det var för fanatiker. De skulle bara veta att jag hette Imsen. Men i alla fall, jag tror Jesus, han väntar på oss. Vi säger ibland så här att vi väntar på att Gud ska sända väckelse. Och vi tror att Gud liksom han på något sätt så
vill han inte. Vi försöker övertyga honom att sända den här väckelsen. Men han väntar på oss. Han väntar på några som vill vara med och ta emot det han vill ge. Han vill ge ut det, men han vill ha mottagare. Han vill samarbeta med dig och mig. Halleluja. Och jag tror verkligen på att vi kommer att få vara med om en väckelsetid. Det står också när det står om vad som ska ske i ändetiden. När Jesus talar med sina lärjungar och han beskriver skeendet, så står det visserligen att laglösheten ska förökas och kärleken hos de flesta ska kallna. Det är det vad som sker i världen. Men så står det att detta evangelium om riket, det ska bli predikat för alla folk innan änden kommer. Och jag tror att om evangelium ska predikas för alla folk, så måste det finnas några som gör det. Och jag tror att det är det folket som Herren håller på att uppväcka nu. De där som får den där elden, som får den där smörjelsen att vara med och på nytt igen, halleluja, åter göra de första gärningarna, återkomma tillbaka in i det som är vår kallelse. Vi ska inte längre vara några slavar under någon utav de gudar som finns i vår kultur, utan vi är fria därför att Jesus har friköpt oss. Vi är fria från allt vad den här världen representerar. Vi är fria att tjäna honom. Vi är fria att stå för honom i den här tiden. Och vi är fria att följa med honom när han kommer för att hämta oss. Tror du det? Amen. Det vill Jesus göra. Och så att det är hälsningen till oss idag. Jesus vill komma och fylla våra hjärtan med sin kärlek. Han är här idag. Han fyller på. Han utgjuter av sin kärlek i våra hjärtan. Och vi ska be här i slutet och vi ska sjunga några sånger. Och så ska vi bara ha en stund här inför Herren, då han ska få bara utföra sitt verk. Och vi ska känna hur han soften our heart, att han mjukar upp våra hjärtan. Det som har blivit hårt och det som av olika sätt har blivit deformerat. Herren är här för att återställa, för att hela, för att upprätta, för att fylla oss med den där första kärleken. Halleluja, den där förälskelsen till Jesus. Halleluja, det är honom vi älskar. Han rena våra hjärtan. Vi tackar dig Jesus. Vi tackar dig att du är här just nu Jesus. Du är här för att möta våra hjärtan Jesus. Du vet hur vi har det. Du vet hur jag har det. Du vet hur alla vi andra har det Jesus. Jag bara ber Jesus om din nåd över oss här. Jag bara ber Herre över oss som folk Herre, att du ska komma Herre, att du ska väcka, att du ska låta väckelsesignaler ljuda Herre Jesus, att vi får vakna upp Herre, att vi får höra brudgummen kommer, gå ut och möta honom Herre, att vi vaknar upp och börjar så att säga att förbereda oss för att du är i ankommande Herre. Jesus, jag prisar dig. Jag lovar och ärar dig. Det är någon mer som tackar Jesus med oss här.